Välkomna hit. Ja, det är ofattbara 120 miljoner spelningar av hans låtar på Spotify och 200 000 följare på Instagram. Jag talar om Nils Einar Grönberg som sitter här med sin mamma Lena Nilsson, skådespelare. Guldbaggevinnare får man säga. Ja. Det är nästan ofattbart att det är så mycket. Ja. Kan du fatta det? Den där siffran, 120 miljoner. Nej, det är svårt att det är svårt att tänka sig. Mm. Men ja, man får, nu fattar jag det, men jag skulle aldrig fattat det för om jag skulle se fram i tiden för ett år sedan. För du började väldigt tidigt. Ja. Det här var det du ville ägna dig åt. Ja. Ja. Lena, vad kommer du ihåg om det där med hur han började från början med att göra hiphop-låtar? Alltså, han reste sig upp innan han kunde gå och stod och kollade på MTV faktiskt. Och började rappa innan han kunde prata. Så han började, hur lät det ungefär? I know why and again, I got away and why. Så innan han kunde säga mamma eller? Nej, mamma sa först. Nej, men sen så, det var faktiskt så. Så lärde han sig låtarna och så, han har hållit på sedan han var 3, 4. Mm. Rappade du? Jag satt och tittade och han gjorde liksom som uppträdanden och så. Så han har alltid rappat. Mm. Och det är också intressant att låter som du är rätt egensinnig. Du vill inte gå in i något sånt där traditionellt skivbolag. Nej. Helst ingenting av skivbolag. Nej. Du vill göra det själv. Ja. Ja. Hur gammal är du nu? 17. Mm. Du har jämfört dig med Eminem. Det är en ganska bra jämförelse. Ja. Du har sagt att du sticker ut som Eminem gjorde. Ja. Alltså jämföra med Eminem eller si och så, det är kanske man kan jämföra sig med honom om man pratar om Sverige. Men det jag menar med det är väl att det att jag sticker ut. Det finns inte många som för det första gör det jag gör och för det andra så finns det inte någon svensk som heter Nils Grönberg som bara har kommit in så där. Alltså, du vet, egentligen helt från sidan där ingen märkte att du kom in. Ja, nästan. Exakt. Men du gör det jag gör. För de som inte känner till vem du är, hur skulle du beskriva det du gör? Jag skulle beskriva det att... jag kan fortsätta. Mm. Jag skulle beskriva det till att... jag gör min musik liksom, men jag gör det på ett... på ett sätt på att blanda, försöka blanda ut och bredda ut bara mer än hiphop liksom, att göra det, försöka bredda ut rappen liksom, att inte bara hålla sig i en cirkel. Jag försöker göra musik som alla kan lyssna på. Många rappare har varit i det här programmet och älskar att komma hit och jag gillar verkligen att lyssna på de här texterna. Mm. Skulle du säga att dina texter berättar någonting speciellt om det liv som du och andra i din ålder lever? Ja. Mm. Det skulle jag säga. Vad tänker du att du berättar om? Jag tycker att jag berättar från allas perspektiv och från mitt perspektiv och hur det ser ut att vara just där jag är ifrån eller där andra är ifrån. Det är runt omkring i hela Stockholm där det är små barn som skjuter och det är narkotikaförsäljning och sånt. Och sen sjunger jag också om att jag har lyckats, jag har tagit mig ifrån, förstår du, men att det finns kvar. Och det finns kvar runt omkring? Ja, exakt. För att växa upp i en sån värld som du beskriver, blir man indragen på ett eller annat sätt ganska lätt i det då? Ja, fast man inte märker av det. Liksom, hur menar du att man inte märker? Det är bara du är där, du tänker inte att det är något... Det är dina kompisar som du upptäcker håller på. Till slut blir det att det är ens kompisar och en själv. Men innan så är det bara att det sker runt omkring och att man... Det börjar bli normalt att se sådana saker. Att röka på kanske blir en normal grej. Det blir som att röka cigg för att man ser det hela tiden. Och det blir en ond cirkel som man alltid ser. Och då det är inte värsta grejen att testa på de grejerna. Mm. Det blir, så jag vet inte hur jag ska förklara, men det blir en normalisering liksom. Mm. Och ta sig ur det då, hur gjorde du? Du säger att du har tagit ur det, har du det? Ja, jag tog mig liksom, jag hade inte ens hamnat liksom fullt där liksom. Jag hade inte,
jag kanske var på väg lite hit och dit, men jag visste ändå att musiken skulle komma förr eller senare, och nu kom den nu. Och räddade dig från det här, kan man säga så? Ja, räddade, eller det gav mig en ny väg liksom. Mm. Vad tänker du, Lena? Du kommer från Dramaten och du kommer från en helt annan värld. Mm. Var det här en värld som du kände till, eller är det två skilda världar som man inte vet så mycket om? Jag är ju uppvuxen i Fruängen, och Fruängen, Västertorp och Bredäng på min tid när jag växte upp då. Jag är 62, och det var ju 70-80-talet där. Och det var ju verkligen den tidens förorter med... Då var det inte pistoler, utan det var knivar och det var slagsmål liksom. Så jag har väl sett den världen också. Mm. Och jag tänker att det är... Som det ser ut nu så är det inte så här centrerat kring förorterna, utan det är ju inne i stan också. Mm. Det är ju ganska utbrett liksom. Men har du varit orolig? För säger ni Nils hemma? Ja. Ja, det är Nils. Ja, Nisse. Mm. Nils. Nisse är det. Eller Nils. Mamma och Nisse. Ja, jag säger Nils. Ja. Men du, har du varit orolig då för det som skulle kunna hända? Eller som... Ja, men det är man ju alltid. Men jag har alltid haft en bra liksom, kontakt med Nils, så jag har liksom, vad ska jag säga, jag har väl sett att han om jag har sett att han har rört sig vid sidan av den här världen eller i den världen, så har jag vetat att han har musiken, så jag har sett också att han är liksom, att han har en kraft i den, och det är det han har väldigt lång tid nu satsat på och gått in i studion, och skolan har ju sin del, så börjar strula i skolan om man inte får det, då. För det har varit struligt i skolan. Mm. Ja. Bor du fortfarande på HVB? Nej. Hem? Nej. Nej. Han är ute idag. Han är ute idag ifrån det. Vad var det för hem, om du ska beskriva för någon som... Ett behandlingshem. Ett behandlingshem? Ja. Där det samlas ett gäng ungdomar som har haft problem med... Det kan gälla... Alltså, allt. Vi hade en kille där som inte haft några föräldrar sedan han växte upp, så han har fått bo på olika behandlingshem. Och, en kille hade problem med lite hemma, så han fick flytta dit. Och, ja, så det var alla olika människor, eller samma människor. Liksom. Alla hade sina problem där. Liksom. Och sen... Så får du väl vara där och göra din utredning och sånt, och så får du komma hem efter du är klar. Och där satt du och skrev låtar? Ja. Mm. Och idag är du ute därifrån? Ja, och igår kväll kom igår jag hem. Igår flyttade hem till mamma? Ja. Mm. Det här med att det låter som att du har inte passat in i skolan, ska man säga så? Mm, ja, eller... Det är ömsesidigt. Du älskade skolan. Jag gillade skolan, men lärarna och så, det var inte... Jag har haft otur, eller vad ska vi säga? Alltså jag tänker så här att du, i sexan så funkar det jättebra, för då fanns det liksom det stödet runt omkring. Sen i sjuan så fanns inte riktigt det stödet, och då man inte riktigt passar in i den mallen som är, det är ju ett vanligt problem. Vad det nu kan vara för... Mm. Jag ska prata med Julia Duvenius där ute. Och det kan vara liksom att hon berättade att hon hade dyslexi. Och vad det är för problem man har, så känner man sig lite dum och man passar inte in. Och man kanske måste ha lite extra stöd och hjälp. Och det finns inte kanske så mycket resurser för att få det i skolorna idag. För dig var det väl så att du blev väldigt... undanskuffad från skolan. Vi hade mycket kompisar. Och så är det en lärare ibland som ska ta hand om väldigt många lite elever. Ja, lite otur och lite, ja. Men du, håller du med mig om att, för det är min ibland kritik mot rappar, att man förhärligar den kriminella världen, strul, våld, att det liksom finns en lite coolhetsfaktor i att göra det? Ja, det kan jag hålla med dig om. Att... Är det inte liksom som förebild och du är ung att det är dags att bryta det då? Jo, men... Blir man inte lika populär då? Nej, men det handlar inte om populär och sånt. Det handlar om att... Jag vet inte, det finns en... Det finns att man skriver om det. Det är folk...
Och det, jag gör musik som sagt för alla. Mm. Det kan vara musik till de som fortfarande lever det livet eller de som håller på med dumheter. Det finns för folk som vill festa kan lyssna på min musik och folk som är ledsna kan lyssna på min musik. Det finns alltid olika låtar. Mm. Sen har vi låtar som Nu vi skiner. Där berättar jag också då att jag gör inte de här grejerna. Jag står inte i centrum och dealar och pengar som kommer nu är vita och si och så. Berättar liksom att nu är jag här liksom och har lämnat det där. Mamma förlåt har jag släppt. Ingen som varnar mig. Det är flera låtar. Då jag berättar också att det här är ingenting som pågår i min vardag liksom. Mm. Men det pågår i andras vardag. Och Mamma förlåt är ju, där är du med Lena, ja. Ja, i den låten. Och Sebbe Strax har betytt mycket för dig, vad jag förstår. Mm. För han har ju varit en riktig strulputte som har brytit med ett liv. Ja. Ja. Är du inspirerad av det? Mm. Mm. Det är starkt. Det är bra gjort av honom. Mm. Det är starkt. Att... Håller du med mig om att det ibland är ett förhärligande av... Våldet? Ja. Ja, alltså shit. Det är ju från presidenter som kastar atomvapen på varandra. Till, ja, men jag liksom... tänker ju rap på hiphopkulturen i sina texter. Ja, men jag tänker att det finns i hela samhället ett... Jag vet inte om jag skulle kalla det, men det är ju ett berättande om våld som pågår. Mm. Och också en syn på det som är att det är okej och det är coolt och det är lite... Det finns inom filmens värld överallt, så hela liksom, samhället tippar ju åt att förhärliga våldet. Liksom. Mm. Så att bryta det som jag liksom då tycker att du har gjort, och Sebbe också, att börja se andra saker, det är ganska häftigt. Mm. Och påverkar ju naturligtvis, om man har 120 miljoner spelningar, då kan man ju tänka sig att man påverkar många, och inte minst unga människor. Mm. Jag har haft jättemånga ungar som har skrivit och kommit fram till mig angående Mamma förlåt låten och berättat där att de har försökt och de har gått fram till sina mammor som de inte har pratat med på länge, sagt förlåt och försökt ändra sitt liv och samma sak som Nu vi skiner, att den får en att må bra, de blir glada av den låten. De... Vad har ni för relation? Skulle du säga? Jag är ju jätteglad för den relationen som vi har. Och som vi har den bästa mamma och son relationen. Så låten handlar inte om att du säger förlåt till mamma, eller? Va? Handlar det om att du säger förlåt till mamma? Ja, för att det är ju... Jag har sagt förlåt till dig också. vi har båda haft våra nackdelar. Hon har fått stå ut med mycket och det är väl samma för mig när jag var mindre. Liksom. Ja, mm. Ja. Sen... Du, jag pratar lite med mamma och hennes guldbagge medan du går upp och gör dig färdig. För nu ska vi föra, vad är det för låt vi ska föra? Nu vi skiner. Ja, du kan ta plats där på min lilla scen här. Lena, berätta, du fick belönades med guldbagge. Ja, allting hände i ett. Det var LVU och så var det guldbagge och så var det på topplistorna. Allt kom samtidigt under det, det var som värst och så vände det liksom och hände massa bra saker. Vi har en bild där. Du får berätta, vad fick du den för? Bästa kvinnliga biroll, Videomannen. Jätteroligt. Ja, det var roligt. Ja, ja. Du, hoppas du nu att nu har han kommit hem och ska ta nya tag. Yes. Och låtarna handlar en hel del om det också. Ja. Kommer det bli en skillnad nu? Jag tror det. Mm. Det kommer det bli. Vad har du på gång då? Jag ska filma en tv-serie. Mm. Och så har jag skrivit en pjäs, en monolog. Med The Happy People. Ska ni inte göra något ihop? Han ska nog få... Jag har varit stor del av hans liv nu, så han ska få flyga lite själv. Tack för att du kom. Vi ska höra om det är klart här för att lyssna på Einar. För nu är det Einar som står där. Varsågod. Nu vi skiner, heter låten.